Sekunatsu. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Luigi's Mansion. Och nu funkar inte min kontroll, så jag ska pausa en stund. Jag kommer strax. Sådär ja, nu så. Här har jag aldrig varit förut när jag har varit liten. Ja. What do you seek of me? Who are you? Eller vem, vilken ska jag ta? Jag börjar med who are you? I am Madame Clairvoyer, seer of dropped items. Possessions of other people awaken with vibrations in my spirit. If you find someone's dropped items, you should bring them to me. I will show you the extent of my vision. Okay. What do you seek of me? Tell me the future. Okay. Oh, harem. No, I feel no spiritual vibrations right now. Ja, så är det med alla spågummor. De kan fan ingenting. Jag har aldrig pratat med en dock, men skitsamma. Oh, nu blev jag faktiskt lite rädd. What? Man såg den bara i spegeln. Okej. Okay. Ja! Wow! Nu så. Haha. Kom igen. Vad svår den var. Nej, det var den inte alls. Men den var inte jobbig. Kanske. Ah, ja. På den igen bara. Wow. Så ja. Bort med dig. Det kommer fler alldeles strax. Wow. Så där. Här har jag faktiskt aldrig varit, som sagt. Så det här är helt nytt för mig. Åh nej, nu fick jag inte tag på hjärtat. Åh nej, nu kommer det ju två. Jag bara tryckte på alla knappar där. Jag har ingen aning om hur jag ska göra i sådana där lägen. Åh nej, min peng. Jag förlorade ju typ 11 liv på det där. Okej, jag väntar tills en till kommer, kanske. Eller, inte. Jag trycker på allt hela tiden. Åh men, släpp mig. Nu ska du få. Tur att jag är mycket bättre än dig. Kom igen. In med dig. Sådär ja. Nu funkar det. Nu jävlar. 12, 7, 2, 2. Fan. Sämst. Kom igen nu. Nu kommer det. Nu. In i dammsugan. Och det är inte slut än. Kom igen, sådär. Jag lyckas aldrig ta två samtidigt. Nu kommer den där borta. Så. Det var på håret. Det var på håret. Kom igen nu. In. Sådär ja. Här har vi en kista. Ett rött mynt. Aldrig varit med om förut. Undrar vad den är bra för. Okej, vad händer nu då? Nu är väl han som ringer. Ja, det var vad liten han såg ut nu. Hey now, Luigi. What have you found there? Let's take a look at that. Ska vi se vad det är för någonting? Jag måste bara kolla hur länge jag har spelat in. 4 minuter, okej. It's a fire element metal. You can now use fire. Spruta eld kan jag typ tydligen alltså. What's a fire element you go see? Nej, skitsamma. What's a fire element? Yes, why they show up wherever you see fire, my boy. There are ghosts of fire itself, if you will. Det är väl det som är där borta och brinner då. If you approach a flame, they'll be surprised by your presence and leap out into the air. The air. Then you vacuum them up right away. After that you can expel fire with the L button, blah blah blah. Nu vet jag inte vilken som är det L button. Okej. Ja ja. Nu läste jag, alltså jag läste men jag tog inte in det. Men jag vet inte riktigt hur man ska göra. Men jag suger väl lite här då. En bo. Kung Boo. Det är svenska.
Nu fick jag in dig i alla fall. 8 stycken. Bra, bra. Ah, you're on fire. Kul, skämt. Be careful, Luigi. I will. Vänta. Det där ser ut som någon. Jag vet inte riktigt hur det var man skulle göra. Jo! Ah, okej, okay, då förstår jag. Nu fattar jag hur man kan spruta eld. Nu har jag ju fullt med eld där nere, som ni ser. Kom igen hit, hjärtan. Vänta, jag ska pröva att skjuta en eld en gång till. Går inte mäta ner? Det gjorde jag. Så jag får dra in lite mer. Plopp! Sådär, ja. Okej, jag kunde tydligen inte gå ut därifrån. Så, hur ska jag göra? Jag kan ju inte komma ut härifrån. Hur i hela satfläsket ska jag göra för att komma härifrån? Kan man gå igenom det här? Det är ingen tavla förresten, det är en spegel. Finns det ingen knapp jag ska trycka på då? Jag har verkligen ingen aning om hur jag ska komma ut härifrån. Eller jo, självklart så ska man ju spruta eld på den här. På något sätt. Eller så skulle man inte alls det. Kom igen nu. Eller så tänder man ljusen, så kommer man ut. Vad svårt här. Jag siktar uppåt. Och så där. Tände alla ljus säkert som i Zelda. Okej. Okay. Nej, jag tände inte alla där. Så där. Nej. Så. Och nu är det klart. Bra, nu ska jag bara ta in lite mer eld. Nej, ändå. Ta chansen. Sådär. Sådär, ja. Och man bör väl ändå kunna lighta upp här inne också. Kom igen nu. Så här. Okej. Okay. Och här har vi två till. Kör. Sådär. Så. Och vad hände egentligen? Ingenting. Vänta, jo, en nyckel. Nice. Oh. Tack så mycket för det. Och den går dit. Okej. Okay. Nice. Nice. Jag vill dock ha lite mer eld nu. Känns som att det är bra att ha. Oj, shit. Kom igen. Plopp. Så. Och så går vi vidare. Där kom hon igen. Jag har ingen användning för dig. Jag undrar vad det som låter sådär. Nu går vi in här i alla fall. Nu öppnar vi dörren. Öppnar vi en ny dörr. Och alltså, allt som jag gör nu har jag aldrig gjort förut, så att ni vet. Så det här allt är nytt för mig. Säkert kanske nytt för er också. Men särskilt nytt för mig. Jag var inte beredd på det där. Kom igen nu. Kom igen. Det lär ju komma fler. Så nu får jag vara beredd. Där kom den jävel. Alltså, vad gör jag? Kan jag vara beredd på att spruta eld kanske då? Den skapade liv på det. Men fan. Okej, okay, det kanske är bara så man kan göra med den. Eller inte. Vad tog du vägen där? Okej. 14 liv. Det går inte så jättebra det här. Sådär ja. Kom igen.
Fuck. Okej, nu kommer jag dö. Så mycket sug är jag. Sådär ja. Kom igen. Kom hit lilla gubben. Jag är inte farlig. Jo det är jag, för det är jag farlig din jävel. Okej, sådär ja. Och så lite hjärtan. Och så ska det säkert finnas en bo här. Men jag tar den här. Satan vad pengar. Det var ju inte lite. Och så kom det en bo också. En boogie. Okej, jag måste faktiskt ha hjärtat först. Så jag skiter i den där. Okej, bra. Men jag tar den sen. Den där bo som flög upp. Men det finns säkert en till här någonstans. Nej, det var bara en boboll. Vad är det egentligen? Vad är de till för? Jaha. Den åkte ju in där. Ja. Kul. Förlorar jag mycket liv igen. På ett mörkt rum. Som jag är rädd för. Okej, förmodligen ska man använda sig av eld. Här inne. På något sätt. Kan man bränna toapapper? Kan pröva. Vänta. Nej, det kunde man inte. Fan, jag var 9 liv. Fan vad jag suger, jag känner mig så dålig. Wow. Boss. Nej, det kanske inte var större än vanligt. Okej. Okej, kom igen nu. Seriöst, vad fan ska jag göra? Om jag ska göra någonting här inne. Jag går nog ut härifrån. Ja, det gör jag. Kan inte komma på vad som hände där. Och jag har ingen aning om vad jag ska gå nu heller. För det där var min enda källa till att komma någon vart. Ja. Så. Och jag kan väl fortfarande inte komma in där. Ja, så förlorar jag ännu mer. Jag är så dålig. Här inne är det ingenting heller. Kom igen. Nej, alltså man kan verkligen inte döda dem där. Aldrig gjort det i alla fall. Ska jag spara kanske? Så länge. Jag har så lite liv. Men jag går tillbaka till det där rummet igen. Det känns verkligen som att det är någonting som jag ska göra där. Kommer inte på vad. Vi går in igen. Kom igen nu. Och så går vi hit. Det är någonting. Förmodligen med eld jag ska göra någonstans. Jag bara sprutar runt lite här. Och så förlorar jag ännu mer liv. Det är ju bra. Fast inte. Nej, jag kan verkligen inte komma på vad det är jag ska göra. Det känns verkligen som att jag inte kommer någon vart. Oh! En Mario keps. What? You found Mario's hat. It has been laundered. Okej. Ja, liv. Skönt. Liv är alltid bra att ha. Kollar vi här då. Och lite mer liv. Bra. Nu kanske man kan göra någonting här inne. När jag har Marios hatt och allt. Vad vet jag inte, men skitsamma. Jag går bort.
Hon går ut i hallen. Men vänta. Jag måste... Alltså, det är säkert någonting man gör med den där hatten. Men vad då? Och hur kan jag kolla var jag har mina saker? Select. Här har jag... Här har jag så här ghosts. Men jag kan inte göra någonting. Jaha. Nej, inget här heller. Mario! Nej, ja. Jag är ledsen. Jag vet inte vad man ska göra. Alls. Faktiskt. Så jag kommer gå och spara nu. Och så fortsätter vi i nästa episod helt enkelt. Och då förmodligen kommer jag ha listat ut vad man ska göra via internet tutorials. Ja, vi ses då. Ha det fett bra så länge, bitches.